rejält, så allting går inte så snabbt. Man får göra mycket på kvällar och helger och så här, men efter mycket om och men så fick vi igång ett lag. Det känns fantastiskt, det är kul. Fotboll är världens största universella språk, så att det egentligen måste slänga ut en boll så vet grabbarna vad de ska göra. Så att, det är fantastiskt. Ibland spelar vi B-laget och A-laget, vi tränar ibland med A-laget också. Matchen, det är jättebra faktiskt. Det är jätteroligt. Vi som börjar här, det var roligt faktiskt från början. Ja. Det är upp till personen om hur mycket man kämpar. Om man verkligen älskar fotboll och drömmer om det och verkligen ger inte upp. Så det går att bli fotbollsspelare, varför inte? Vad känner du att du får ut av det? Ja, det är glädje bara egentligen att se. Man har gjort någonting för folk som inte har haft slätt tidigare kanske. De kan glömma allting här och bara fokusera på roligt, så att det är kul. Vad tror du att killarna får ut av det? Glädje, tror jag. Gemenskap. Det blir som en extra familj egentligen. De känner sig behövda lite, så att, det är positivt. Det ska ju vara ett lag i föreningen, de ska vi integrera. Det ska liksom vara en i mängden. Det är fantastiskt att vi umgås och spelar och att vi bildade ett lag. Så det är mycket för oss helt enkelt, det är jättemycket. Att när i fritiden vi brukar spela här och vi har möjlighet att spela här.